Gubben, nu får du förklara. Vad gör jag här? Ja, men har du inte tänkt med Peter på att Sverige ska bli fossilfritt i framtiden? Jo, men alla behöver väl inte cykla för det? Nej, kanske inte att alla behöver cykla, men alla behöver tänka till nästa gång de ska köpa bil, förstår du? Ja, men vad menar du då? Ge mig några exempel. Oops, nu händer det något där. Nu stannar han också. Det är det jag säger. Jag tänker inte gå. Nej, men det handlar om att för vissa kanske det här med diesel och el eller bensin är alldeles utmärkt, men för andra som har bil kan det vara så att el eller hybrid eller laddhybrid är det bästa, Peter. Ja, då får du visa mig några exempel. Ja, men det ska jag göra. Jag får dra dig antagligen. Ja, jag vill ha en bil i plan.